Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar, till en Overwatch-video som jag är supertaggad på. Till en Overwatch-video som jag aldrig har gjort den här typen av Overwatch-video tidigare. Och jag sa i Overwatch-nyheter som släpptes i måndags att jag blev väldigt inspirerad av en Heroes of the Storm-video. För där visade de upp bland annat nya Junkrat och Diva skin som var exklusiva till Heroes of the Storm, som alltså inte går att använda i Overwatch. Och jag började tänka att det finns så mycket coola skins som fans har gjort, som duktiga illustratörer har gjort, som aldrig kommer komma in i spelet. Så därför, med vetskapen att med största sannolikhet så kommer vi få se en repris av Halloween-eventet i höst, så därför så gör jag den här videon där topp 10, utan någon speciell ordning, de topp 10 bästa fan-made Halloween-skinsen till Overwatch. Så nu kör vi igång. Och här har vi det första. Som är illustrerat av Art of Inca. Och jag kommer försöka hitta så mycket länkar till de här illustratörerna och de här kreatörerna, så jag kan länka till deras webbportfolios eller DeviantArt eller allt vad det är. Jag kommer inte kunna hitta namnet på alla de här. Jag kommer inte kunna hitta deras webbadresser. Men jag kommer fylla på vart efter jag hittar här nere i beskrivningen. Så min förhoppning är att ni ska kunna klicka er in och bara se de här duktiga illustratörerna så att de får den cred de förtjänar, för de är superduktiga. Men det första vi har här är Art of Incas Diva skin. Och det är ju otroligt otäckt det här skinnet. Och direkt så känner man ju att ja, det här är supercoolt. Det är väldigt annorlunda. Men det kanske inte passar in riktigt stilmässigt i Overwatch, eller hur? Det finns ju ingenting som ser ut så här alls. Det här är lite för nasty kanske, men det är också så här. Jag skulle inte vilja hooka den här diva-mäcken med Roadhog och bara dra till sig den här äckliga monstret ansikte mot ansikte. Det ser ju väldigt otäckt ut. Också konstig tanke att se framför sig det här slämmiga monstret trycka upp ett väldigt digitalt defense matrix framför sig. Det skulle se onaturligt ut, men det är ett supersnyggt skin, verkligen. Och det jag kommer gilla med det här också, för jag har ju som sagt valt ut dem själv så jag vet vad det kommer vara. Det är att det är så varierande stil på alla. Temat är förstås Halloween, men stilen är så varierande. Och jag kan knappt sluta kolla på den. Den är väldigt otäck den här. Men supercool. Vi går vidare till nästa skin. Den här är signerad. Ni ser nere i hörnet, den är signerad. Vet inte vem det är som har illustrerat den, men jag hoppas kunna fylla på nere i beskrivningen med information om illustratör och allt sånt där på den här. Den här är en av mina favoriter på det sättet att om den förra kändes otäck och inte speciellt Overwatch, så känns den här väldigt rar och väldigt i stil med vad Overwatch är. Och jag skulle lätt kunna se framför mig att det här var ett skin som skulle kunna komma i ett framtida Halloween-event. Jag älskar också de här träiga, väldigt växtiga detaljerna, bland annat på fötterna och skälken på toppen av pumpan. Eller på mecken, som föreställer en pumpa då kanske. Jag tycker det här skinnet är... Den här illustratören har på något sätt, som jag var inne på, fångat känslan av Overwatch tycker jag också. För att det är ju någonting som Blizzard och Overwatch-teamet har byggt upp nu i över ett år. Vad känslan av Overwatch är. Och jag tycker den här passar in perfekt i just den känslan. Det är mycket att titta på. Jag hoppas att ni gillar den här videon, tummar upp den och lämnar feedback och kommer med förslag på liknande videos jag kan göra. För att jag har aldrig gjort något sen förut och jag tycker det är superkul, för att det är så mycket duktiga kreatörer där ute. Okej, det kommer komma andra skins, som det är inte bara diva skins. Det här är det sista diva skinet, men jag vill ta dem efter varandra. Och det här Sugar Skull av Marshu. Marshu är då den som har illustrerat det här. Och det här är också något skin som jag tycker passar i linje med vad Overwatch är. Och jag gillar också att Hanna Song då, Diva helt enkelt. Hennes outfit är annorlunda. För det var ju i, jag kommer inte ihåg vad den hette, men ni vet det man fick i Year of the Rooster. Då hade hon ju en helt annan outfit än den där sportiga heldräkten. Så det tycker jag är kul att man lagt ner tid på att göra en helt annan outfit till henne. Men det häftigaste är ju förstås mecken. Här har vi Magician Genji. Det är Tå som har gjort den. Och den är inspirerad av Along
00 eller Alonko, jag vet inte. Men den här, jag kommer ihåg när man kollade på fan-made hero skins och allt sånt där back in the days, alltså för över ett år sedan, så såg man den här. Så den här har ju varit med väldigt länge. Det här var ett av de absolut första fan-made skins jag har sett cirkulera på webben. Så det är kul att kunna ta med den nu. Men då kom jag ihåg att jag tyckte supercoolt skin. Kanske lite over the top, kanske inte passar in i Overwatch. Men nu på sistone så har ju faktiskt Overwatch-teamet släppt. Ni vet de där två sommarskinsen med McCree och med Soldier 76. De är ju också over the top. De är också ganska larviga. Och det här är också ganska larvigt. Jag menar, nu är han en magiker med spelkort och käpp. Så det ser ju superhäftigt ut. Så jag vet inte, för ett år sedan tyckte jag var over the top. Nu så, ja, den hade nog funkat nu. Den hade nog funkat nu faktiskt. Här har vi, alltså den här tycker jag är superhäftig. Här har vi, illustratören heter Tramont. Och det är två stycken varianter då av Legendary Tech Kabuki. Kallar den här illustratören sitt skin för. Alltså egentligen inget spektakulärt så, men superhäftigt förstås. Och en detalj som jag tycker, förutom pilbågen, som Hansens pilbåge är ofta väldigt, väldigt cool. Förutom pilbågen som också här är supercool, så tycker jag en häftig detalj är att det ser ut som att han har fått drakfötter, om ni ser det. Vilket det är ju en, ja, men en cool detalj på det sättet att det knyter ju an väldigt bra och naturligt till hans karaktär och storyn kring honom. Och hans ultimate förstås. Så att den detaljen tycker jag verkligen om. Och sen så, jag menar, jag gillar skins där det är annorlunda, men det är inte så här super super mycket. Jag menar, Divas mech blir en pumpa, det är ganska mycket. Här är det ändå Hanzo som har bytt tröja och sätter på sig en mask. Typ, ungefär så. Så det är ju inte någon jättestor ändring, men ni vet Widowmakers Talon skin, det är inte så här, det är inte spektakulärt. Hon har en hon är inte blå, hon har inte blå hudfärg. Hon ser lite mer ledigt klädd ut, normalt klädd ut. Men det skinnet älskar jag också. Det behöver inte vara spektakulärt, och lite så känner jag med det här också. Här har vi Junkrats Goblin skin gjort av Chanchio. Jag tror det är alltså signerat. Just nu har jag inte hittat någon länk till den här personen. Men som sagt, återkom då och kolla i beskrivningen. Jag ska försöka leta upp så mycket länkar och sånt till kreatörerna så att de kan få cred som möjligt där nere. Men Chanchio eller Lianchio, sak samma. Här har vi ett goblin skin på Junkrat och osar ju verkligen Halloween om det. Jag älskar stuven och den bandagerade foten där, men det är så här, det kanske inte är så troligt att han får det till Legendary med tanke på hur superbra Junkrats Dr. Junkerstein skin var från förra Halloween-eventet. Det är svårt att toppa det, men jag hade gärna sett ett Goblin skin. Det känns som en väldigt bra match med Junkrat och hur han ser ut fysiskt. Det ser väldigt tacksamt ut att bara slänga på Goblin-ansiktet. Jag skulle personligen nästan tycka att det var roligare om man såg att det gröna var målarfärg, att det var lite slarvigt påmålat, och att ansiktet var en mask. Det skulle jag tycka var väldigt kul. Bara lite input av mig där. Jag skulle tycka det var kul. Här har vi ett väldigt ambitiöst upplägg och skin av någon illustratör som heter Arnold Tsang. Och här, alltså det finns så mycket att titta på. Det är lite synd att i Uprising-eventet så kom McCree's Blackwatch skin som i färg och sånt där påminner väldigt mycket om det här. Vilket gör att det här skinnet står inte ut lika mycket som första gången jag såg det. För precis som Genji skin jag visade upp tidigare, Magician skinnet, så var det här någonting som jag såg för kanske ett år sedan första gången. Och då fanns ju inte Blackwatch skinnet förstås. Så då tyckte jag att det här stod ut väldigt mycket och det poppade. Men ja, nu är det inte samma effekt då, i och med att man har ett väldigt snarlikt skin med McCree. Men kolla vad häftigt det är. Det är liksom, han är en Monster Hunter. Och i bältet så finns det pålar. Bara den detaljen, och att när han ultar så säger han "It's a full moon". Alltså den detaljen. Den är briljant. Och sen så att han har en crossbow där bak som han såklart inte använder in-game, men bara för att han ska se ut ännu mer som en vampyrdräpande monsterjägare så måste han ju ha lite sådana detaljer. Tycker det här, hatten av till Arnold Tsang då, som har gjort den här
Så mycket detaljer, så mycket information. Det är wow. Wow. Och som jag var inne på tidigare, det är ju så mycket olika stil på alla de här Halloween skinsen, vilket gör det så kul att sitta och prata om dem. Här har vi ett skin som heter Medusa. Snyggt jobbat redan där, en ordvits. Jag gillar det. Bra jobbat. Men det är ju hela stilen på illustrationerna gör jättemycket och temat är briljant. Det är alltså May som är någon gammal grekisk krigare med Medusa tema. På Snowball har Medusa ormarna och jag tror illustratören heter Joycey. Ja, det är svårt att se där vad exakt de har skrivit, men som sagt, jag ska försöka leta upp så mycket uppgifter på de här som möjligt. Men det här är, vad gäller den illustratörens stil på hur hen tecknar, så är det här fantastiskt snyggt. Och jag har en kompis som spelar väldigt mycket mig, alltså väldigt mycket mig, men alltid kör i originalskinnet. Och jag undrar alltid, du har ju legendaries, equippa dem. Men han tycker att alla legendaries till mig som finns och sen som har kommit vart efter. Han tycker alla de är fula, så det känns som mig skulle behöva ett sånt här skin. Det här är världsklass tycker jag. Jag är ju ett stort fan av Bioshock. Om ni har kollat på min topp 10-serie som jag gjorde förut, som heter Enligt Adrian, så hyllar jag ofta Bioshock. Och det här älskar ju Roadhog från Overwatch också. Och här är ju en kombination av Bioshock och Roadhog. Illustrationen gjord av Joe the Weirdos. Och ja, det är supercoolt. Det är ju en Big Daddy som referensen är till. Och att hooken är en harpun, supercoolt. Jag gillar verkligen den detaljen. Men tanken av att ta take a breather när Roadhog healar sig med en fisk. Det är alltså, det finns så mycket grejer man kan göra i det här spelet med skins. Och jag älskar att de här illustratörerna verkligen go nuts. De är superkreativa. Jag hoppas verkligen att Blizzards kreativa liksom ansvariga, de som ansvarar för skinsen, att de har ett litet öga på vad fansen gör för någonting, för att det är häftigt. Så vi avslutar med lite annorlunda från Dr. Rock är det som har stått för den här illustrationen. Och det här var ju back in the days, ungefär ett år sedan skulle jag tro faktiskt, innan det att Sombra kom på BlizzCon 2016, så var det ju så många som undrade. Vi visste inte hur Sombra såg ut. Vi spekulerade hela tiden. Och det här var ju en... kanske inte ett skin till Sombra, för att ni ser att hon har en rocket launcher. Det var någon som trodde att hon skulle ha det, Sombra. Men det här var ju en idé på hur Sombra kunde se ut för ungefär för ett år sedan. Och nu vet vi hur vår mexikanska hacker ser ut, och hon ser absolut inte ut så här. Men anledningen till att den här är med, det är för att folk... Den har fått liv igen, den här bilden. Folk vill ha det här som ett Sombra Halloween skin. Och du får ju på något sätt då ersätta rocket launchen med hennes submachine gun-aktiga vapen. Som då också skulle ha samma color scheme, antar jag, med svart och lila. Men tänk er, det vore ju superhäftigt. Det skulle vara ett av de snyggaste skinsen i spelet, skulle jag tycka. Jag skulle tycka det var superhäftigt. Så där har ni de 10 bästa fan-made Halloween skinsen. Och jag tyckte personligen att det var superkul att göra den här videon. Aldrig gjort en video av den här typen. Så tumma upp den om ni gillade den. Kom med förslag på vad kan jag göra för andra roliga små topp 10-listor i Overwatch. Borde jag göra fan-made skins på något annat tema? Kom med idéer, kom med förslag, så nappar jag på de absolut bästa. Och kolla nere i informationen här, så ska jag försöka hitta så mycket länkar som möjligt till de här kreatörerna om ni vill kolla in deras andra verk. Så det finns tillgängligt. Så syns vi snart igen i en annan video. Ni får ha det så bra. Toodles!